Oui, jag är ute och tränar här hemma. Lite så att jag blir tränad när det blir friskvård. När jag har flyttat, jag har inte flyttat ännu, vet du, men jäklar, det jag ser fram emot. Jag måste vara väl tränad när man kommer dit till Överdån. Och så jävlar, det var ju bastupaletten i Luleå igår. Och pojkarna var inte sjuk någon jävla. Jag trodde de skulle ringa vikarie. Men i helvete, de var där och stampade allihop. Och jag skulle ju ha biljett, men jävlar också, vet du. Jag hade inte tid. Jag var uppe i Stora Sjöfallet och träna för just det här förflyttningen. Och hunden, han sitter och tittar. Han väntar. Och här neråt, jag kommer upp för backen. Jävla tungt, men nu ska ni ha det så bra. Vi hörs. Och Övertorneåbor, vi är inte arg för att jag gör reklam Gällivare Skidallians. Hej då!